Vi har som mest varit uppe i 14 olika brandhärdar runt om i länet. Och problemet är också att de varierar. Helt plötsligt så tror man att man lämnar över en brand som är släckt då till markägaren för att dagen därpå eller två dagar senare så blossar den upp igen. Så att på våra kartor så har vi alla 14 bränderna nu uppe, så att vi bara byter kantmarkeringar på dem om de för tillfället är aktiva eller inte. Så att det är väldigt, väldigt varmt och väldigt torrt, och har vi otur att få mera vind och lite åska på det så kan det gå riktigt, riktigt illa. Just nu så är ju mitt fokus på att se till att det går så bra som möjligt i Gävleborg. Sen tror jag att vi måste sätta oss ner när det här är över och fundera över de beslut som togs för 10-15 år sedan kring att ha en egen resurs för brandflyg och så vidare. Det som var rätt för 15-20 år sedan kanske idag är mindre rätt, och då kanske man behöver ta upp frågan igen.